Klockan är 7:10. 7:10. Mm. Exakt. Jag och Linnea, vi sitter här och vi dricker lite vatten. Jag typ dricker typ allt mitt. Och sen så kollar vi lite på nästa veckas schema. Som ser ut. Vänta. Bra vikt. Inte speciellt. Så. Vi är här, är vi där. Och här är lite saker som händer nästa vecka. Och det är lite så vi måste göra för att vi ska få ihop allt och att jag inte ska glömma bort att Linnea har, vad har du? Hästarna. Och de har du 4 gånger nästa vecka, 5 till och med. Och du spelar piano. Mm. Mm. Och sen, och det är det som är rött, som är hästarna. Där. Så det är hästar och det är också, alltså det behöver inte vara att jag ska rida utan att jag ska till hästarna. Mm. Och så får vi av Emma, hon är tränare, hästspecialist, ridlärare. Och varje vecka så skickar hon lite scheman om tider, så därför har vi ingenting på veckan efter. Och det är jättebra, för då ibland så har jag möten, eller du har grejer, och då kan vi ändra så att du ändå får vara med hästarna. Och jag jobbar länge på måndagar, jag jobbar till 6:00, så det är en lång dag. Septembervecka. Ibland händer saker som man inte alls planerat. Som att jag i söndags eftermiddag blev kontaktad av en redaktör på Expressen som hade läst ett av mina Facebook-inlägg där jag beskriver min relation till SD och det dilemma. Det är att vara en liberal politiker i en kommun där Sverigedemokraterna är det näst största partiet. Det här resulterade i att jag natten mellan söndag och måndag skrev ett debattinlägg som sen publicerades tidigt tisdag morgon. Hej! Hej! Tisdag kväll, lång dag. Ni ser, ja, det börjar bli... Ja, det börjar bli mörkt ute. Klockan är snart 28 och vi är hos hästarna. Ska du filma dem? Jag vet inte om ni ser så bra, men där är de. Och den... jag har ridit nu och sen så har du varit på mötet. Ja, jag har varit och träffat allianspartierna i Bromölla. Och vi brukar träffas en gång i månaden, prata lite. I Bromölla så har vi ingen allians. Det finns ju på riksnivå och det finns i Skåne finns en allians. I Bromölla så har vi inte det, men vi träffas och pratar mycket. Och det blir kanske en allians i framtiden, vem vet. Telefonmöten, vanliga möten och sen... Hästar. Hästar. Sen så på fredagen, sista dagen, så tänkte jag också säga att vi ska bowla med en speciell grupp. Ska jag berätta om gruppen? Mm. Den gruppen heter FUB.
Vanliga möten och sen hästar. Och sen på lördag så ska vi faktiskt åka till Skiva. Var det ligger? Kan du inte reda på det? Någonstans i Skåne finns en plats som heter Skiva. Och dit ska vi åka. Hur stavas det? S-K-I-V-A. Ja, RP. Så kanske blir bättre. Där ligger Malmö. Och sen ligger Ystad bredvid där. Och där är Skivapp. Skivapp. Så det ligger grannen med Ystad och Malmö. Och där så ska det vara en inspirationsdag för liberaler men även för andra. Som handlar om skolpolitik och ekonomi och lite andra spännande grejer. Och där ska faktiskt jag vara och hålla en del av de diskussionerna. Så det får ni med följa med på. Kommer ni föra vad du säger? Det beror ju på om du spelar in eller inte. Eller hur? Det beror på vad jag spelar in. Nu hänger det på mig.